Hej på det är Ani och idag så tänkte jag visa er hur man installerar en preset till reshade på SSO. Så det första vi måste göra är att skaffa en preset. Man kan skaffa det på många ställen, folk lägger upp på sin kafi eller på discord eller andra ställen finns det säkert. Men det vanligaste vad jag har sett är att folk lägger upp på kafi. och det är även där som jag lägger upp mina presets som jag gör. Så när du kommer till någons kaffe så det första du måste göra är att gå till deras shop så du går till shop-tabben som är här, eller fliken. Och sen hittar du massa presets här och så väljer du en du vill ha. Så vi kan säga att vi till exempel vill ha min everyday preset som även är gratis, så trycker man på den. Sen skriver man in hur mycket man vill betala. Så att om man vill betala för den så kan man göra det. Men om man inte vill göra det så skriver man helt enkelt bara in noll och sen så trycker man på get now. Och då kommer den här rutan upp. Um, om det är så att man har en discount code. alltså en värdekod eller så här för att få rabatt liksom. Så kan man trycka på apply discount code. Um, så det gör man här. Den är lite svår att se så jag vet att det är många som har frågat mig hur man lägger till en discount code. eller skriver in det. Um, för att det är inte jättetydligt men man gör det här. i alla fall vi har inte det plus att den är gratis så vi trycker på checkout now. Och då ser det ut så här. <laughs> vi ska ha fått allting bra och då trycker vi på view content och då ser vi att Everyday by Annie, det är den filen och vi kan ladda ner den och så vi trycker på download. Och då kommer den att laddas ner och finnas här bland dina hämtade filer. Så vi kan trycka att vi ska öppna den mappen där vi har hämtade filer. Eh, nu ser ni allt jag laddat ner tidigare. <laughs> och nu för att lägga in den här filen i Reache, så vi ser den i spelet, så måste vi lägga den i rätt mapp. Så vi just nu flyttar jag undan den här så länge. Och sen så öppnar vi upp en eh, ny sån här, vad heter det, filhanterare. <laughs> och så ska vi gå till Windows. Och sedan går vi till program. Sedan skrollar vi ner tills vi ser Star Stable online och sedan ser vi Client. Och det är här vi ska lägga in våran preset. Så vi hämtar våran preset som vi har i den här mappen, tar den, drar över den. Klart! Nu finns den i din reshade. Man kan också ifall man vill ha det mer organiserat så kan man skapa mappar inne i Client-mappen som ni ser här. Jag har Halloween by Annie till exempel. Så här har jag alla mina Halloween-presets som jag har gjort. Och det gör det väldigt städat och fint här inne. Men också även inne i Reshade i spelet där man ska komma åt alla sina presets speciellt för man har ju från många olika typ kreatörer så kan det vara smart och liksom sortera det i olika mappar. Men vi tar och startar upp spelet och så visar ser er hur ni kommer åt eran preset när ni väl är inne i spelet. Okej, vi är nu inne i spelet så det vi måste göra är att öppna upp reshade och det gör vi genom att trycka på home-knappen på tangentbordet och då kommer det troligen se ut något sånt här. Denna kanske är lite mindre. Och här uppe där ni ser att det står reshade preset, det kanske står något annat ifall ni har en annan preset igång just nu. Där ska ni trycka och då kommer ni se allting som ligger i den här Client mappen på eran dator så att vi hittar våran preset som vi installerade vilket var Everyday by Ani och sen trycker vi, vi trycker på den och sen trycker vi på Select och då har vi den aktiverad. Tada! Och om det är så att man har eh, presets i mappar inuti Client-mappen som jag visade tidigare så kommer de också upp här som mappar. Ni ser att det är en liten mappikon istället för en typ, fil-ikon. Så att om man vill, till exempel om jag skulle vilja komma åt mina Halloween by Annie eh, presets så dubbelklickar jag på den så kommer jag åt dem här och så kan jag liksom bara välja en preset härifrån precis som innan. Om jag vill gå tillbaka så bara trycker man på de här prickarna, dubbelklickar, så är man tillbaka i Client-mappen igen. Men sen kan det vara så att du kanske laddar ner en preset som har en bakgrundsbild som min eh, som heter Crispy Arum till exempel. Den har, det nog se lite konstigt ut men ja, precis, den har en bild eh, bakom här som ni ser Uh, som är som en bakgrundsbild, det blir lite konstigt när man <laughs> kollar så här. Um, men då måste man även lägga till den här bilden uh, på rätt ställe för att den ska synas i uh, sin re i SSO. Och för att göra det så går vi in igen där vi var tidigare, alltså från datorn till Windows C. Vi går till program, sedan ska vi ner till sitt Star Stable Online, vi går till Client och det är ju här vi har våra presets installerade. Men sen för att lägga till då en bild som ska synas som bakgrundsbild om det finns i en preset. Så ska det även gå till mappen som heter reshade shaders. Och sedan till Textures. Och här ska ni i så fall lägga in den bilden som är som bakgrundsbild. Så ni ser här att jag har den här Crispy arum bakgrundsbilden, den ligger här. Här har ni min Cotton Candy bild till exempel. Jag har massa bilder här. <laughs> Så det är här man ska lägga den bilden. Um, och ni får absolut inte byta namn på um, bilden som ni lägger in. Om den till exempel heter Crispy Autumn när ni laddar ner den då ska den heta, heta Crispy Autumn när ni lägger in den i Texture-mappen. Ni får absolut inte byta namn. <laughs> Och sen är det klart. Sen så ska det synas inne i spelet. Men tack så mycket för att ni kollade. Ni får ha en fortsatt trevlig dag så syns vi i nästa video eller livestream. Hej då!